Leif Oskar Loket Olsson. Radioprofilen, sportjournalisten, programledaren. Ja, det var han som startade Bingolotto. Men hur började det egentligen? Titta här. Vad är vi någonstans nu? Ja, nu är vi i en lokal där vi var från början. Och det är alltså på Anders Perssonsgatan i Göteborg. TV4s första sändning så hade vi problem där. Vi skulle sända med en sändningsbuss. De hade någonting på Slottsskogsvall, någon friidrott. Och den bussen stod där. Och sen skulle vi låna över den till vår sändning som var senare på kvällen. Men det fungerade inte. Så det hördes inget. Jag fick ingen kontakt. Men rätt var det så kom det. Nu kör vi. Här kommer TV4s första bingolottospel genom tiderna. Ettan, det är alltså brickan längst till vänster ni ska spela på nu. Och här kommer första numret. Finns det något samtal som du kommer ihåg extra mycket? Finns ju massor. Edor i Sjölvene. Han var ju bonde där. Han vann en, du har vunnit hästen. Vinner den hästen så vinner du nu 165 000 kronor. Men du, Lope. Ja. Jag har tvungen att åka till Stockholm. Just det. Nej, du. Jo, du. Nej. Jaså? Nej. Vill du inte åka? Nej, jag vill inte åka till Stockholm. Jaså? Jag kommer aldrig dit och aldrig hem. Jo, men vi löser det, må du tro. Du fick väl ganska mycket grejer väldigt skicka ofta, till dig? Väldigt. Vi hade ju en monter här ute i entrén där det stod alla de här grejerna som vi fick var uppsällda. Det var mycket fina grejer. Vem är det som är hemma där då? Pappa. Hämta pappa då. Han är på toa. Yes. Robin? Mm. Robin? Ja. Du hör inte vem det är, va? Jo, det är morfar. Yes. Hur känns det att vara tv-legend? Ja, jag vet inte om jag är det. Jag känner inte det så, men det är klart att när man ser i 30-årsjubileum och har varit med i 30 år började med det här. Alla var överens om att det ska nog kunna gå i hela Sverige och det gjorde det. Vi ses igen nästa lördag klockan 18. Spotlight avslutar det hela. Tack för ikväll. Hej då. Ja, jag tycker att vi låter Leif sitta ner, alla ni där hemma och här inne. Vi reser oss upp och ger en varm applåd till våran Leif Loket Olsson. Som dessutom har gjort flest program av oss alla. Ja, det är fantastiskt. Fantastiskt. Ja.